Sitt ner i botten! Ja, nu kommer första, beredd! Hoppa ut! Nej! Ah, min liv också! Nej, nu händer det! Beredd, håll dig! Beredd! Hela jag är helt dingsig nu! Mycket mer förra gången! Vänta, alltså, nej, jag kom och Jag vill bara lägga mig ner på marken här. Jag vill inte liksom kolla. Jag mår illa. Vart där? Va? Vi åkte upp hit i onödan. Ja, jag vet.
Skojar du? Ja, de var inte här. Men har du ett kort för att åka dit? Jaha. Vänta då. 24 lås. Då behöver jag ett kort. Så, vi sitter fast här. Sådär. Nej, det känns som vi ramlar. Vi var ju högst på 29, var nere på det här. Det kändes skit med. Hon bara glodde på oss. Hon var där uppe. Nej, jag tror inte. Hon satt ju lugnt och försökte plugga. Med så här fin musik, klassisk. Så Alva sprang och tittade. Man ska ju få på tittarna på Alvas klappen. Nu är vi Får man röra dem? Ska vi inte hoppa i? Kom här. En jävla sten! Vilken stor! Jävla sur han ser ut. Den där är jättetjurig. Mm, han kollar på dig. Det här är en megalodon-gåp. Tänkte att bli biten av en sån. Det skulle inte vara så nice.